kakan här bort. Jag har pottat upp redan så. Ja, jag tror att jag tog den. Jag ser 2 minuter kvar på potsen så. Ja. Ah! Yay! Hello, beautiful! Det når inte! Boom, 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 boom! Hon ser inte ögat. Kan man få se ögat då? Jobbigt läge. Ah, kuken! Vänta, jag kanske kan... Lägg av en bomb då. Gräv ett hål så dricker vi gravitation potion. Så springer ja, vi men nu så. Nu så. Lolololol. Loota ner i lilla kistan.